Han så vi kom vidare med Jakob och Stottom, Abraham, Isak och Jakob. Och så Jakob åt 12 syner, ja. Och vi vet allt hur det för sig. Och så kommer den nästa kan man säga av 12 syner till Josef. Och Abraham brötte namn till Abraham. Och Jakob brötte namn till Israel. Namnet bröttes, det var bröttespersonerna. Ja. Men det var utvalda åren, det var bröttes. Ja. Och nu kommer det en från Josef. Och han ofta betraktar som en fitte förrör och känner sövna till honom. Men spårningen är om han var så fitt, om inte det samma synda blåer rann och jag akkurat hans. Och det så jag vet, ta Josef som var fötter och han drömmer. Han hade drömmar om sig själv. Och det som han kunde takt med drömmen. Det som han gjorde med drömmen, han sätter klanter och split med bröderna. Ja, men du ska man fortälja och att du ska råa i rocken. Det känner så något han sa sig bunten naja för och allt det här. Du nej. Och det heter han för. Så han var en hukmöjer och jag snär. Och ett annat störst problem som det hade lyckats för Abraham och Sara och Isak och Jakob hette som var mannamonor i familjen med barnen och allt det där. Hatta var akkurat galt att jag då. Pappa han sa helt så nek av honom, gav honom en kappa fram om hinnar och det så tydligt att han gjorde mannamon och gav honom mer än hin sin. Så det skapte ösing och split i familjen. Så han tar familjen tror fäderna patriarkarna var inte rep människa. God utvald detta människa. Men så hände det med Josef att han fer till bröderna och vi läser i kapitel 23 då. Han fer ut av löjt efter honom och kommer till dåtan här och han säger man och han säger här och er då. Och så att då sälja och så ständer öst en vers här. Vi tror inte löjt efter akkurat nu. Det ständer att det här vill så till eller det kommer näkter handsmän. Det vill så till. Det ser ut som tillfälligt höjt det gänga för sig. Men det är så god flyt och blickarna. Och han brukar Josef till allt detta. Och han la ju så Josef ut och kan man säga en rönt. Och han kommer till dessa handsmänner. Och han ändrar i Egyptaland. Och i kapitel 23 då läser vi Josef till Potifar. Josef var en öliga post var suger i Aramat. Och i mån till i hooks om det sexuella bägkvärt Abraham och Hagar vi vuxte och kvärt Isak att sälja konerna och Chetel och Jakob i allas koner när allt det där. Så var Josef till Potifar och kona Potifar rönte att få ivtalan till att komma sångvisar. Och det ville han inte. Han sa synta bäg med god och man henne. Han fick ett alldeles jobb, och ett störst alldeles jobb att passa huset. Och han var ensam i huset. Han var ensam där inne till mer först och kona var här. Och han var fullständigt alldeles. Och så känner vi att hon rönte att ta och igen kappan av honom och säger han attliga våldtäckte henne. Men det var det motsatta. Och han blev sett i fängelse. Så började han sitta i fängelse. Så hände det att hese bandittan sitter här. Tar kommer att drömma. Och Josef så framvis är han mäveren som inte bara 10 år säger okej, jag har en dröm om det kan jag säga inte. Och för friskilt. När han tassar om det och fortäller om drömmen. Och drömmen är inte ut som Josef har sagt. Annar blev hållsaktor och Annar blev sätter attor och empat. Och så var Josef kommer till Hoffe och så säger han här i kapitel han säger nu för att far har drömt om så tjej kuttnar och tjej åren och allt det där. Och Josef säger han ska få så en man som skilja gåor så han kan ta gröna från de gåor åren och samla i lövor och så där rinko är komma så hade han nog att äta av sig tjej fojto och så tjej räkar. Så gjorde han det och Josef blev giftor och fick Efraim och Manasse. Och han har glömt allt om landet i himlen.
Så läser vi i kapitel 41 och vers 41. Hin frumbarne gav Josef navnet Manasse. Tui, säger han, god tur lærte meg gløyma alla møyemuna og alt hus færsmås. Josef har glömt bøtjan. Han har glömt allt det bøtjan. Han har fyrirgeving og gløyma, det två ting. Det är lättare att glömma än att fyrirgeva. Josef kallar Manasse, du har glömt att det fjärde kapitlet i löven är att man släcker in och allt. Är att man släcker suttja bror med allt. Är att man, men det är god kjatt. Och vi känner hungrarna och tar komma bröderna och nu känner Josef tar allt. Tar känner själv inte han, nu han blir konkur och han är pintar och han är en annan hyre eller något så löst, men han är en konkur nu näst kommanderande till farao. Tar känner han inte. Han känner tar. Och nu är Manasse navnet att han har glömt alla möjligheterna och allt husfärsmås. Nu är det glömt. Nu kommer det efter. Och hade vi fyra genom tid, det var ofta tingene kom efter och vi har bara sagt, de glömde. Men vi har inte fyra genom taimon, som vi borde fyra genom. Jag vill säga att vi inte fyra genom själv. Vi gänger med en arre och i löven. Och Josef kommer ur rönder och han nöjst att fyrirgeva, det får bara kött i kjökna. Och han kommer att fyrirgeva brödsfunnen och tar sida till bors här och tar sida efter aldre och tar vidskvätt det som kom fyrirgeva bröderna. Och Josef ständer så i att han röjner bröderna, så läser vi i vers 5, kapitel 45 att han säger brödsfunnen hur han är. Och han får gråta och han fyrirgevar och nu är allt rätt upp. Allt det gamla tar skältan och tar allt drepan och tar överskjutsen av han. Allt det gjort upp. Han som konkur kunde gjort ända dem nu, han fyriga tar honom. Han ej mot sig. Och till det stora i patriarken eller attarfedren tar färre jöknen, tar sig ut så tar färre jöknen och sort hukmås eller människa och så ej mot godar. Och då kommer i en del kan man säga och då kommer bodjas som vi hörde om Jakob. Josef gör akkurat det. Han har inte glömt, men nu har han är fyrirgiven och så är det färt vi bor. Han har gjort upp vid det gamla. Och så kommer Jakob gamle appen här, Jakob appen till Efraim Manasse och han ska så signa där. Och Jakob som blir gammal med år, till han signa där så lägger han handen av tvärstriver, han krossar händerna så löst. Så Josef sitter så löst att Efraim är högermänna och Manasse är vinstermänna. Men Jakob som alltid var bänt för att snuttor och har snutt så många andra, han ville inte lätta sig snutta, han krossar händerna, han lägger höger hand av Efraim som var det yngre och vinstra av Manasse. Så höger hand tar som styrkorna, så sikken inte för till han yngre. Så det körde han. Det var bara lite glimt av att han var Jakob som gammal med år. Så ändrar hans altruiska kapitlarna att Jakob signar 18 år. Det skulle vi komma lydsynden av, inte så när kväll. Och här 12 syner i kapitel 24 teker han alla synerna och ger dem en signing. Och bara läsa kapitel 24 och vers 8. Tar vi nu god början en nutja början vid Abraham och en nutja sattmala så får hese sattmala jag Abraham, Isak och till 18 här Jakob och ta nästa 18 som vi signa till Juda. Levittarna var prästa 18 men Juda Kristus kom av att Juda så gör det. Och här ständer i kapitel 8 Juda ter skulle bröder till en prysa han tog skal vara och hålla fortsätta tvinna. Sine färd skulle bodja sig för det ung leiva Juda. Kristus blev kallad leivande Juda. Från rani är du kommen upp här sonomon. Han lägger sig, han kviler sig som leiva, som hållleiva. Kvar våga sig att örekvan. Ikke skal kongastavren vujtja fra Juda. Oi hautiga stavren fra foten hassar, inntil han kjemur. Det er stavren, han kjemur. Som staven øyen. Honom, Kristus, skulle falskene være lujen. Han binder Jesus ut på vintræet, på grøynene av vintræene.
file ta Jesus Rissuine. Han vaskar klæsuyde og vine, kappasuin og vinberga blå. Han tåsa fram etter Kristus. Frelse atlan Guds, som han fullførte, som vi leser i Efesbrevet 3, 11, at han fullførte frelse via 4 atlan Guds og i Kristi Jesus. Så døyr Jakob, så løy vi til hånd Leo, så var han Gjeravor, og Josef er så ivet til Kanas land, eller Usjes land, vi og noen, og kommer atter, og så døyr, ta han i deier, så brøverne benkte for at Josef for hevna seg når papen er deier. Så leser vi i vers 15 og i 30. kapitlet. Ta i brøver Josef du så at feir tar var deier, så du tar best Josef ikke for at kaste hæter av okko nå, og lønne okko atter til ytla og vi gjør det hånd. Ta skjende til Josef på og løt sija, er en pape til en døye, alle en okko hetta. Så løy skulle tid sija vi Josef, gaue, fyrirgjev brøveren til innom til, og vi tar av forbråte seg og synta. Vi tar gjør det ytla vitte. Så fyrirgjev du okko som øysene tjena gode færistons mister okkara. Ta græt Josef, ta det skjent til honom hese boen. Så var han her, kan man si, i første møsbog, om patriarkene, eller atafedene, var det at de alle ble eimukter under veldig håndgods. Abraham, Isak, Jakob, Josef, og alle 12 siner Jakobs ble eimukter. Hvis vi hadde tog for Jakob og søvn ordentlig, Gossi tar bau så å si til Josef, tar visste hvor han var, og tar bogte seg, og alt det her. Tar alle ble eimukter, og her leser vi om år som fyrirgjøving, og synd, og alle tingene. På en måte det en gauer ende. Så sier det vers 18. Sånn kom brøver hans her, øyne sjølver, og fotle nye for Johan, og satt, vi skulle være tjenere til det her. Men Josef sier Vittar, øttest ikke. Jeg ta god, jeg ta i Guds sted. Tid hadde ilt i hoa møte mer, men god har jo i hoa er vendet til godt, for jeg lærte hente til, og nå har hent, og halda nekvom folk av liv. Og så kunne vi si at alt dette som hendte, det ville så til at nekker forratsmenn kom og kjøpte Josef, og det hendte bare noen ting, alle venner, og han kom i fenghus, han ble sett høyt, og han drømte, og alt dette var i planen Guds, vi øyne for eia, og legger mest litt her, til ikke for at Josef skulle oppleve sikning, eller Jakob som så, eller Abraham, men til attene, til atler, hvis vi nå venter atter til 12. kapittel her, vi bryr av, første tøyman, at det legger mest til dette. Sikningen er ikke først og fremst personlig. Sikningen er til stendur i versen 3 og 12. kapittel. Jeg skal sikna teg og sikna teg, og tann ut her bannar, honom skal jeg banna. Og ut her skulle atlar atter av hjørne være siknar. Så la sutja vi jøkken hesa søvna, vi jøkken hesa knapp 4 kapitlene, at det sikning Guds flyter ut til til mango. Jøkken Josef ble Israel sikna. Jøkken Josef fikk til kott fra Egyptaland. Jøkken Josef, alt dette. Og så er det Jøkken Kristus Jesus. Jøkken han jude attena. Det var her som god engste at alle skulle ha sikning. Og så leser vi det sørste verset og just der. I vers 25 og 26 og i endan av første bøsbøk, kapittel 8. Og Josef tok øy av sonen Usres og sier, ta i nu god ser til tikkara, før ta bøynmøyne bortur hian. Det tar seg etter om opprøstene, og en opprøst vil ikke øtla, hvis jeg har en kjem etter åren og vi er rikt bortur. Så tenkte Josef døye 112 år gammel, og han var balsameraver, og lagdur i kistu i Egyptaland. Så det var enden av søvnene, der God byrja å skapa, God byrja nudja byrja vi Adam og sier at han skulle såre høtti av satane, og i første møs på 3:15. God gjør det nudja sottmala vi Noah at han av vannflavna, Ela bojen, og God byrja nudjon vi Abraham, og så la byrja God alltid av nudjon. Men henda søvan enda vi at
og en kista og i Egyptaland. Og så da kom en med oss på, så sitter jeg at god byrja nødjon vi Moses. Tid, jeg hadde ikke bare å si ja, og takk for det. Så vi hadde til enda av bøen. Herre og frelser dere, vi takker deg for det. Lærdommen i åregods her. Vi takker deg for at du innstår jeg viser dere nøyere. Du kjenner dere bedre enn vi kjenner dere selv. Du var ikke hva synden gjør det, da vi fotler synd, og vi fotler fra at det er god. Du kjenner alt dere, du kjenner gjørst dere her. Du ransaker, som vi leser i salmen, gjørst og nøyre. Du var dere innere mennesker, hva vi hokser her. Vi er egoistisk, vi er havesjuk, og vi er sjølge, vi er alt det som stendet til med her og syndene. Men det er slik mennesker du kommer til å frelse. Takk deg inn for Golgata, takk deg for her vi opplevde å komme til tog her Kristus døg for oss og tog syndemøyner å se her. Takk deg for vi kunne ha finnet firegjøving og ha fri her, og lov oss frem etter kunne glede oss og det skulle suttje til her. Takk deg for året og til å give oss som kan bære oss til lov. Takk deg for antall tog her som du give oss. Jeg løy oss her. Takk deg for brødre og systre som du give oss og veløy oss. Alt dette du give oss her, for jeg halde oss rettere løy. For jeg løy oss kan være i glede. Som du sier selv, for jeg glede til kan fullkommen. Vi takker deg så ber jeg oss med frelse folk oss herre. Vi legger oss samkomne hentøyner herre. Samkomne rundt i landet og vek opp menn og kvinner herre som trofast herre, som ikke har tjent til. Det er best av en årtøyt at vi kunne kjenne til herre. Det er best av en årtøyt herre vi kunne lære dybden herre hvor det var sånn og nærmest herre. Nå er det jo ikke miskusjon. Vi er så sjåken at vi takker til herre til en dyr og verdig navn.